Ja, men då hälsar vi er välkomna till vår sångstund. Det känns så trevligt att vi kan få dela sången och glädjen med er. Allra helst skulle vi vilja komma personligen. Men det blir kanske tillfälle till det också längre fram. Men nu ska vi snart börja sjunga den första av ett antal väldigt kända andliga sånger. Men innan vi gör det så ska jag be Nils-Arne att han be om välsignelse över den här stunden. Ja, Herre, vi är så tacksamma för frälsningen, för nåden, barmhärtigheten, glädjen och friden du ger oss, Herre. Herre, vi ber om välsignelse för oss själva och kraft och nytt mod, Herre, som vi kan ge den här evangeliet tydlighet. Och Herre, välsigna dem som ser på, välsigna dem, fyll dem med din glädje och din frid. Och vi ber i Jesu Kristi namn. Amen. De här sångerna som vi ska sjunga nu, i dem så kommer fram gång på gång just ämnet sång och att sjunga. Och det passar ju bra nu när ni också kan hjälpa oss att vara med och sjunga de här sångerna. Vi börjar med Det är saligt på Jesus få tro. Inbjuda att komma och sitta till bords med Jesus en gång
och höra hans välkomstord. Så nu sjunger jag om det. Vilja komma till himlen och förstå att det är möjligt. Vi ska sjunga en sång som har titeln Namnet framför andra namn. Och där ställs frågan, säg, känner du det underbara namnet? Och det är en viktig fråga att ställa sig, för det har en väldig betydelse för vår evighet att vi känner till namnet Jesus. Yeah.
Den sång som vi ska sjunga nu, den tror jag är väldigt bekant för de flesta. Sången Barnatro. Det berättas ju om mannen som skrev den här sången Barnatro. Att han en gång i sitt liv hade ägt tron på Jesus brinnande i sitt hjärta. Men så gick livet och han förlorade sin barnatro. Han kom vilse i världen. Men så gick han in en gång på ett möte hos Frälsningsarmén. Och han satt där längst ner och lyssnade till sången och musiken och talet. Och hans hjärta rördes. Och så gick han hem och så skrev han. Det bara liksom kom den här sången, har du kvar din barnatro? Nästa dag så gick han och sökte upp han som var officer på Frälsningsarmén på den platsen. Gav honom sången och noterna och så sa han, sjung den här sången för alla som har förlorat sin barnatro. Och det gjorde de verkligen och den här sången har sjungit sedan dess. Och en förhoppning är ju att om en man har förlorat sin barnatro så kan man finna den igen. Nu sjunger vi den här sången tillsammans.
när den evigt klara morgon gryr med sol och hältas frid. Och det är så fint, för i kören står det, när Guds röst till välkomst ljuder. Det är inte bara änglarna som spelar välkomstsång, utan Gud står själv och hälsar oss välkommen. Och det känns så bra att veta att han vill välkomna oss hem. Till mig.
Ty jag vill att den jag är, där solen i och vara. Amen. Och nu ska vi sjunga, o hur saligt att få vandra hemåt vid vår faders hand. Vet Gud ändå vad vi menar. Han vet vårt behov.
Och därför kan alla vara med, för det tror jag är en bön som man kommer ihåg, kanske ända från sin barndom. Vi ber tillsammans. Gud som har barnen kär, se till mig som liten är. Vart jag mig i världen vänder, står min lycka i Guds händer. Lyckan kommer, lyckan går, den Gud älskar, lyckan får. Amen. Så har vi sjungit nu ett knippe andliga sånger som jag tror de flesta kunde utantill. Och i alla sångerna så har just det här med sången och ämnet för vår sång lyfts fram. Och vi ska sluta den här sångstunden med att sjunga en kör. Vi sjöng den två gånger. Den är så känd. Han är min sång och min glädje. Han är min Herre och Gud. Jesus, i dina händer jag vilar till livets slut. Och det får bli vår hälsning till dig och er alla som är med i vår sångstund den här gången. Han vill ta hand om oss. Vi får lägga våra liv i hans händer. Och då kan vi säga som i kören, han är min sång och min glädje. Guds välsignelse och tack för att ni har varit med oss den här gången.